Alltså jag vet helt ärligt inte om det är så hälsosamt att bli så exalterad som jag blir varje gång det kommer nya hästar till spelet. Särskilt inte nu när det handlar om ponnier. Alltså ponnier är någonting som jag tycker väldigt mycket om, både i verkligheten och i spelet. Alltså jag tycker om alla hästar. Men alltså just ponnierna, det är något speciellt med dem. Jag kommer ihåg när de första ponnierna kom till Jorvik. Den dagen gick jag upp i level 15 när jag gjorde uppdragen med ponnytävlingen. Och det var de allra första ponnierna som kom till spelet överhuvudtaget. Och jag vet inte, alltså det var en så här speciell dag. Det var också första videon jag gjorde på min YouTube-kanal, tror jag. Eller jag är ganska säker på det. Att det var när jag gjorde ponnyloppet. Tänk hur länge sedan det är. I alla fall, jag är jättetaggad på att se de nya ponnyerna. Alltså jag har ju sett dem lite när folk har sprungit runt med dem så på den lilla korta stunden jag har varit inloggad. Men jag ska gå och titta på dem. Och jag har inte bestämt mig för vilken jag vill köpa än. Alltså jag brukar få en så här känsla när jag tittar på nyheterna. Och så tänker jag, ja men den bruna eller den svarta eller skäcken. Och nu vet jag att det inte finns någon svart. Men alltså, som exempel bara. Men jag har inte kunnat välja den här ponnyn som Isabella har. Det var min första ponny i spelet. Den är så söt. Så jag tänkte att vi börjar titta på den vita bara för bara för sakens skull. Okej. Åh, vad gullig. Alltså den är nästan lite grå. Jag trodde att den skulle vara helvit. Hur söt den är. Och så äter den. Så äkta ponnybeteende. Bara nam nam nam. Denna ponny finns tillgänglig till ett särskilt rabatterat pris. Men oroa dig inte. Den är lika snabb och älskvärd som alla andra. Alltså det är en grej som jag verkligen gillar. Att de har ändrat att ponnyerna är snabba. För jag förstod inte grejen med att de skulle vara långsamma. Jag tyckte det var en jättekorkad idé. Alltså helt ärligt. För att hur många hade inte köpt ponnyer tidigare. Om det inte hade varit för faktumet att de var så långsamma. Jämfört med de stora hästarna. Men nu är det problemet i världen. Jag undrar vad den ska kosta sen då. Jag kollade inte ens ifall alla ponnyer kostade lika mycket. Vad står det mer om dem? Jorvikponnyns... Jorvikisk startponny? Vad är det här? Då kan jag ju inte ändra. Jorvikponnyns rötta går tillbaka till koloniseringen av Jorvik för flera hundra år sedan. Då den spelade en viktig roll när ön befolkades. Ända sedan dess har de robusta ponnyerna med sin starka vilja varit med och format Jorviks sällsynta karaktär. Jorvikborna räknar med dem som omhuldade familjeslagare, outtröttliga medarbetare och pålitliga gräsklippare. Den här ponnyn tänker självständigt men är lojal när det gäller. Genom seklarna har Jorvikponnyn korsats med andra raser som islandshäst, shetlandsponny och connemara för att förfina de egenskaperna som gjorde de ponnyerna oersättliga. Den typiska Jorvikponnyn är kort med robusta starka ben och ett kort brett kors. Den djupa breda halsen och den muskulösa ryggen gör den till en tålig ridponny. Det som Jorvikponnyn saknar i storlek tar den igen i form av ambition och beslutsamhet. Med rätt ryttare kan den här försynta följeslagaren bli en förträfflig tävlingsponny i alla discipliner. Ursäkta mitt hackiga läsande, jag sitter långt ifrån skärmen så jag ser inte riktigt. Okej, alltså jag gillar ändå att de skriver om dem som riktiga hästar eller så, alltså riktiga ponnyer. Men då har vi tittat på den vita här väldigt länge. Alltså den är ju och det roliga är att jag har suttit och kollat på namn och jag tänkte jag skulle försöka börja ha ett tema till varje ras om det går. Jag vet inte hur länge jag kommer kunna hålla det liksom, men så länge jag tycker att jag hittar bra namn inom temat så kommer jag fortsätta med det. Och på ponnyerna så tänkte jag Berry, för det har jag ingen häst som heter överhuvudtaget. Jag har ingen häst med Berry i namnet. Eller jag har en som heter Strawberry Cake. Men det räknas inte riktigt. Så jag tänkte liksom ett ord och sen Berry. Det var det jag hade tänkt ha som tema till ponnyerna. Och sen får vi se vad det blir för tema till nästa ras. För alltså i början när jag köpte hästar, då var jag så här: varför ska jag ha fler hästar av samma ras bara att det är olika färg? Jag var så oskyldig. Vad mycket Starquest jag måste ha haft på den tiden.
Alltså den här var ju sjukt gullig också. Jag gillar att den är lite mörkare runt ögonen och att den inte bara har, ja men alltså en hel bläs eller vad man ska säga. Utan att den liksom är, ja, lite ojämn eller så. Alltså den här var ju också sjukt söt. Jag har faktiskt inte tittat på hur de rör sig. Jag tycker den här ser ut som en liten highlandpony faktiskt på håll. Jag vet inte. Alltså de verkar ju väldigt pigga och alerta. Och så söta. Alltså den här är ju också jättegullig. Jag tror det är tur att jag satt och letade. Oj. Letade fram så många namn. För att jag vet inte hur jag ska kunna välja. Det var den här som vi fick hjälpas åt att rösta fram, va? Kostade alla 350? Det fattade inte jag. Jag trodde det bara var de första. Alltså så söt. Är den likadan på båda sidorna? Nej. Det är också en grej som jag gillar att de har börjat med. Att de är liksom olika på båda sidorna. Inte för att det spelar så jättestor roll egentligen. Ofta så ser man ju bara en sida åt gången. Men det känns lite mer verklighetstroget. Alltså den här är så gullig. Åh. Alltså jag kommer att ha så svårt att välja. Alltså den skiftar ju lite i lila. Det ser jag ju redan nu. Jag vet inte vad det är för konstig grej de har för sig. Allt som ska vara typ svart och brunt i spelet, det skiftar typ i lila. Men här är det inte så mycket att det är liksom, det är inte så ögonfallande att jag skulle välja att inte köpa hästen på grund av det. Men jag förstår inte riktigt grejen med att det ska skifta i lila. Alltså den är ju helt vild. Titta på det. Det ser ut som den steppdansar. Okej, men jag vill titta på den första jag tittade på en gång till. Alltså den här måste jag ju ha. Okej, jag hade massa namn på en lista. Jag funderade faktiskt på att döpa den här till Cloudberry. För att, alltså jag vet att Cloudberry betyder hjortron. Men jag tycker att Cloud funkar som första namn eller så ändå. För att moln är ju vita och fluffiga oftast när det är bra väder. och det är ju den här ponnyn också. Det måste vara det bästa med Star Stable, att när man har en vit häst så förblir den vit för alltid. Så Cloudberry blir min första nya ponny. Alltså jag är så taggad på att bara rida runt på dem och jag vet inte. Jag vill bara se hur de rör sig. Vad de har för, jag vet inte. Jag är bara taggad helt enkelt. Din nya häst är nu i ditt stall. Yes. Och så tittar vi på den här igen. För att, alltså grejen att det, ja, det var ju tur att de var billiga. Den här tänkte jag skulle få heta, nu ska vi se. Alltså helt ärligt så har jag bara suttit och kollat vilka namn man kan använda till Berry. Så jag tänkte att den här får heta Wild Berry. Sådär. Och sen så tror jag att vi tar och köper den tredje också. Bara för att det är så väldigt set. För alltså jag kommer inte kunna välja mellan de här. Jag tror att jag skyller på att jag behöver ett sommarprojekt. Alltså jag har ju ingen häst att levla just nu. Jag levlade klart min Lusitano och den som ser ut som den här. För, nej men en Rachel. För några dagar sedan. Och efter det så har jag inte, jag har inte haft någonting att levla. Så jag behöver tre ponnyer. Jag tänker att den här får heta Superberry. Det är som när de gör reklam för så här bär som ska vara jättenyttiga. Så där. Och det var det. Nej, vi ska titta på hur de rör sig. Och så där också. Sanningens ögonblick. Eller egentligen så har jag redan sett dem när jag tittade på dem vid ponnypromen, men ja. Okej. Okay. Alltså vem ska jag prova att rida på först? Men vi börjar med den här setnosen, för han står ensam på den här raden. Okej. Okay. Ska ta dina grejer hästis så får du vänta i boxen medan vi
vi testar hästar här. Vi testar ponnyer. Alltså det känns... samtidigt som det känns jättebra så känns det lite konstigt att ponnyerna kommer att vara lika snabba som de stora hästarna. För att det har ju varit så här allas anledning att klanka ner på ponnyerna, att de är minsann så långsamma. Och jag tycker utrustningen ser ut att sitta bra på dem ändå. Jag kommer ihåg när de första ponnyerna kom, alltså inte de här utan de allra första ponnyerna som kom till spelet, då kom det en bugg som gjorde att karaktären var antingen typ jättestor eller jätteliten. Så det såg jätteroligt ut. Nu ska vi testa. Den ser ju väldigt pigg ut. Det är ingen så här liten slöjs. Jag gillar att den har en liten vit fläck här också. Alltså så gullig. Vi kan ju inte provrida in i stallet. Jag går efter att provrida. Alltså äkta ponnybeteende. Jag stannar här och det första han gör är att stoppa ner huvudet och leta efter mat. Ja, jag tänkte att du ska titta på gångarterna och så tänker jag säga vad jag tycker om dem och så. Och sen så filmar jag alla tre sen. Men det känns ju jätteonödigt att jag ska ta ner alla tre och kolla på gångarterna. För de kommer ju vara likadana även om hästarna har olika färg. Eller ponnyerna. Oj. Vad gjorde han? Sträckte han på sig? Jag tittade inte. Ja, det gjorde han. Söt. Det ser lite ut som att den stod som hästar gör när de har fång. Det var det första jag tänkte på. Alltså när den lutade sig bakåt sådär. För då brukar de ju försöka avlasta frambenen. Hur som helst. Alltså jag hade önskat att den skulle ruska på sig också. Nej, men ja, i alla fall. Nu ska vi kolla. Alltså skritten tycker jag ser väldigt bra ut. Den ser väldigt pigg ut. Det ser ut som att den vill komma framåt liksom. Och inte bara stå och tugga på samma ställe. Jag gillar faktiskt hur den rör sig. Alltså även om den har väldigt korta ben så tycker jag ändå att det ser bra ut liksom. Och så traven. Oj. Här kan jag ju inte klaga på det där som jag brukar gnälla över, att den inte sträcker ut frambenen ordentligt så att det ser ut som att den går och knä liksom. Jag tycker det här ser riktigt bra ut. Alltså den... Det är väldigt svung i steget för att vara en så liten knubbig ponny. Och så galoppen. Och vilken mjuk och fin galopp. Alltså jag måste säga att jag är positivt överraskad än så länge. Alltså jag trodde ju att det skulle bli bra. Och så en snabbare. Alltså jag gillar verkligen hur den rör frambenen. Det känns som att de verkligen har jobbat på det. Bakbenen är kanske lite stela men inte så att det ser hemskt ut. Och så den snabbaste. Oj, oj, oj. Åh, vad snabbt det går. Alltså jag ser verkligen fram emot att levla mina nya ponnyer. Den är ju en liten räser köttbulle även om den inte känns klumpig. Och så broms. Oj, oj, oj. Alltså den är ju så söt. Orkar inte. Hur ser den ut när den stegrar? Kom. Oj. Och vi har inte hoppat. Kom hästen. Men det där såg ju bra ut. Alltså jag gillar hur han sprattlar med sina små framben. Oj! Vi kan säga en kallsup. Vi säger att vi döpte honom. Härmed heter du Superberry och är döpt i Fort Pintas vatten. Fastän det står Morland under kartan här. Men jag skulle bestämt säga att det här är Fort Pinta. Ja. Vad mer? Alltså, överlag så är jag väldigt nöjd med dem. Alltså, jag har ingenting att påpeka som jag inte gillar. Alltså, det skulle väl vara den lila skuggningen. Men det har väl ingenting med ponnyn att göra. För det är ju något de verkar göra med alla hästar. Alltså, jag älskar den här blåa ögon. Alltså, den är så gullig. Jag kommer bara rida runt på mina ponnyer från och med nu. Vara jättenöjd. Eftersom det betyder att när vi har event med klubben och det står valfri häst så kan jag komma med en ponny. Och om det skulle vara så att vi har någon lagtävling eller något så kan ingen bli arg på mig för att jag har en ponny och för att jag är långsam och förstör för laget. Och allt vad det nu brukar... Ja, i alla fall. Alltså, jag kommer att rida runt på mina ponnyer så mycket. Och det ska bli så kul att se ifall det ändras nu. Det här med att det är inte så många som har ridit runt på ponnyer. Alltså
ofta liksom, utan ofta så ser man folk springa runt på sina stora hästar. Jag hoppas att det ändras nu, för att jag vill se mer ponnyer ute i Jorvik. Men det här var väl min recension, ska vi säga så, av ponnyerna. Och nu tänkte jag att jag klipper in så här videor på alla mina nya ponnyer, så att ni kan titta på hur de rör sig och sådär. Det har ni ju redan sett nu, men jag tänkte i alla färger. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att köpa ponnyer med mig. Och hej då!